då? Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Det fungerar perfekt. Ja, det är ju det. Känner du att vågorna kommer bakvägen nu? Ja, då var vi på plats på Vänern och det är underbart här. Kanon här. Och där sitter Peter och har det gött. Det är bra ekon här idag, mycket fisk här. Vi ska få något, hoppas vi.